Han tittade över kanten. Det vita lakanet skymtade under ytan. Men bara ett ögonblick. Det svarta vattnet hade slukat det. Hon var borta. En krans av bubblor var allt som återstod. Han tog tag i årorna och började ro tillbaka till båthuset. Det hade varit hennes idé. Hela grejen. Hon hade velat ha det så. Gillade hårda tag, gillade smärta, gillade att bli skrämd. Han hade gett henne det hon ville ha. Till och med skurit henne med pennkniven. Skurit in timglastatueringen på hennes axel. Det var hennes idé. Allt ihop. Colum skulle förstå. Han hade alltid sagt. Ge dem vad de vill ha. Det är bäst i längden. Han band fast båten och satte sig i vanen. Han körde till den skyddade platsen bakom huset. Han skulle sova här i natt. Och när det blev morgon skulle han gå till den gamla damen igen. Han skulle ta hennes pengar. Han skulle ta hennes bil. Han skulle utnyttja hennes förtroende. Och sen skulle han vara borta. Tolv. Kan du berätta något om babyn? Grace tog upp teckningen ur väskan och la den på bordet. Flickan, som hette Lisa, stirrade ner på den och förde sedan undan den med fingertoppen. Jag vet inget, sa hon entonigt. Det är bara vilken unge som helst. Jag vet inget. Det är väl ändå lite mer än bara en unge vilken som helst. Du tog dig tid och gjorde dig besvär med att teckna honom. Det är gott om detaljer här. Grace trummade på pappersarket. Du har gett honom ett ansikte och ett uttryck. Du har gett honom fingrar och tår. Och en snopp, skrek en av de andra kvinnorna och alla skrattade. Ja, du har gett honom en snopp, sa Grace och log hon också. Riktigt fin efter vad man kan se. Och jag tycker mycket om det här. Hon rörde lätt vid babyns fontanell. Det är bland det finaste med en baby, inte sant? När den är pytteliten kan man ju se pulsen. Se att det lilla hjärtat slår.